Ja, jag får återigen säga tack för att jag har fått komma tillsammans med mitt underbara team här till Vetlanda friförsamling. Vi har haft en fin helg i går genom hela dagen här i kyrkan. Sen har jag fått bo hos några underbara vänner här från igår till idag. Och nu har vi kommit till den sista dagen i högtiden. Och vi tror att Gud har något särskilt för den här dagen. Det skulle vara intressant att se hur många av er var här igår. Flertalet var här igår, men det var också en del som inte var här igår, som inte räckte upp handen. Så då ska jag bara säga två ord om vem jag är. Stein Westli, ursprungligen från Norge, bott i Sverige sedan 2012. Arbetar som Sverigeledare för LL Ministries. Bakgrund som förskollärare, arbetat i dagis i 16 år innan Gud kallt mig över till den här tjänsten. Jag tänkte också göra lite reklam. Vi har ett bokbord där ute. Och när jag är färdig med undervisningen idag så är det två saker som sker. Det ena det är att den som önskar att få prata med en LL-förebedjare och få förbön, så har jag 6 goda vänner här som kommer vara tillgängliga för förbön. Jag själv har tänkt att gå ut i, vad heter det där rummet där då? Foajén, ja. Där har vi nämligen ett bokbord. Och jag tänkte att det är ju viktigt att det finns en möjlighet att köpa av de där böckerna. Inte bara se att de ligger där. Så jag kommer finns där tillgänglig för att sälja böcker efter gudstjänsten. Och då ska jag göra reklam för 2 böcker idag. Den första boken har lite anknytning till det temat jag ska tala om idag. Idag ska vi ju tala om en upprättad självbild som vi var inne på vid flera tillfällen igår också. Men det är bra att det finns en röd tråd genom helgen. Och den här boken har en viss anknytning till det. Den heter Älskad som aldrig förr. Upptäck Guds fadershjärta. Och Guds fadershjärta och vår självbild hänger faktiskt en del samman. Om vi verkligen upptäcker Guds fadershjärta så kan vi få förvandlat självbild och vi kan bli älskad som aldrig förr. Inte därför att Gud älskar oss något mer. För han älskar oss redan oändligt mycket. Men vi kan börja upptäcka det. Tro det. Ta det in. Låta oss älskas. Tillåta älska oss själv. Och den här mannen, Ken Symington, han skriver om hur hans relation till hans jordiska pappa blev ett hinder för att upptäcka vem den himmelska pappan var. Och hur Gud tog han genom en process hvor han fick upptäcka att hans himmelske pappa är inte precis likadant som hans jordiske pappa. Mycket bra bok. Det är också många som har sagt att den här boken, den är faktiskt rätt så bra att ge till människor som inte ännu har tagit emot Jesus, men som är nyfikna på kristna tron, men kanske är lite återhållsamma. Därför att de inte riktigt är säkra på hur är den där guden. Här kan man se hur han är. Och så har den godaste Ken Symington skrivit en bok till som vi också har på svenska. Den här boken tror jag nog inte är någon bra evangelisationsbok. För den här boken den handlar om hur en kristen kan växa i lärjungaskapet. Så den heter Det stora äventyret, utmaningen att verkligen följa Jesus. Och när vi räknade vårt bokförråd så fann vi ut att vi hade väldigt mycket av den här boken. Och vi har liksom inte intresse av att ha ett bokförråd som räcker i 80 år. Så vi fann ut att vi sätter ner prisen på den här boken så
så att boken istället för att ligga på vårt bokförråd kommer ut till folk. Så den här kostade 180 kronor förut, nu kostar den 100. Så att den är den reducerat pris på. Det finns många andra bra böcker där ute också. En gång var det någon som frågade mig vilka böcker på det här bokbordet är bra. Och det är väl ingen stor överraskning att jag svarar att vi säljer bara bra böcker. Om det är någon bok som inte är bra så tar vi den inte in på vårt bokbord. Så där finns det mycket bra böcker på olika teman. Så finns det också lite informationsbroschyrer där. En med en fjäril på framsidan där det står helanderitrit. En helanderitrit, det är en helg där man kommer för att ta emot personlig samtal och förbön. Det är bara lite undervisning och i övrigt så är hela helgen satt åt sidan till personlig samtal och förbön. I en helanderitrit så tar vi vanligtvis emot 14 deltagare. Och så har vi 14 förebedjare på plats. Förebedjarna dels in i par, två och två. Och de två förebedjarna betjänar två deltagare. Inte samtidigt, för man får tiden i privat enskild samtal med sina två förebedjare. Och varje deltagare i en sån helanderitrit får 4 timmar personlig samtal och förbön. Det är väl inte fel? Jag känner en människa som jämt och ständigt, eller åtminstone kanske en gång om året, sätter sin bil på verkstad för att han vill ha service på bilen så den ska fortsätta gå bra. Jag tänker, det är en klok människa, för på det viset så håller man bilen igång. Men varför i alla sina dagar sätter vi bilen på service men aldrig oss själv? Så det här, det handlar om att själv vara på lite service. Så det ligger sådana broschyrer där nere som ni kan se på och läsa upp er mer om helanderitriterna. Och helanderitriter, det har vi många gånger om året i LL Ministries. Så det finns ständigt nya möjligheter att komma på en sån. Här är en kurs som ska vara 17-19 april. Och den här kursen, den heter Helande för människans ande. Ni som var här igår hörde lite om det här med hur vi kan behöva helande i vår mänskliga ande. På den här kursen så kan du få mycket mer kött på benet vad det rör sig om. Och du kan också få uppleva att Gud berör dig i din ande i den här kursen. Sen har vi en sån stor, fin broschyr om någonting som heter Utforska. Det är en serie kurser. Och nu har vi planerat att börja de här kurserna igen till hösten. Och det här är sån programmet så ut i England, för det här är ett program man kör i LL runt i hela världen, så är det 10 helgekurser och sen är det 10 nya helgekurser. Men den helgekursen, den är så pass kort att vi i Sverige har valt att köra de här kurserna två och två. Det betyder att vi börjar mitt på dagen på fredag och håller på till mitt på dagen på söndag. Och så hinner vi 2 kurser på en helg. Mycket bra kurser. Man kan läsa här om kurserna. I den här broschyren står det ingenting om när de är och var de är. För det håller vi på att lägga sista hand på verket med. Men det hittar ni på vår hemsida, den informationen. Men känner du att det här kanske kunde vara spännande, så plock med dig en sån. På bokbordet ligger det också en lista där man kan skriva sig upp om man önskar vårt nyhetsbrev. Och få information om vad som kommer vidare framöver. Och det skickar vi bara på e-post. Ja, då ska vi gå över till det här med en upprättad självbild.
Och jag tycker så mycket om att undervisa om just det här, därför att det här är ett livsområde där jag själv har upplevt så mycket helande som jag ska återkomma till. Så vi kan plocka fram första bilden där. Igår så såg vi på hur Gud skapade människan med ande, själ och kropp. Och vi talade lite om det här att det är svårt att till fullo skilja mellan vad i människan som är ande och vad som är själ. Jag nämnde att människans ande inte är samma sak som den heliga ande. Den heliga ande är en av personerna i gudomen. Den mänskliga anden, det är en del av det att vara människa. Som jag förstår det, så tror jag Gud har lagt ner i vår mänskliga ande det vi kan kalla vår identitet. Alltså det som gör mig till en unik människa. Inte likadan som Leif eller likadan som dig. Jag är faktiskt inte helt likadan som någon utav er. Och det ser ni. När ni ser på varann så kan ni se att det är ingen som är pricklik. Det är rätt så intressant. Här för ett par dagar sedan så ringde min telefon och jag såg inte, kände inte igen numret. Så jag plockade av luren. Men med detsamma jag hörde rösten så visste jag vem det var. För att varje människa har också en helt unik röst. Vi ser olika ut. Och vi är lite olika på insidan. Gud har lagt ner i var och en utav oss en helt unik identitet. Och vi är en av Gud skapad varelse med ett oerhört värde. Och det här värdet som vi har, det är helt oberoende av vad vi gör. Vad vi åstadkommer. Det är oberoende av vad andra människor gör med oss eller emot oss. Vårt värde är oberoende av vilken familj vi hör till. Vilket folkslag vi hör till. Vilken utbildning vi har. Hur mycket pengar vi har. Hur mycket andra människor tycker om oss och ser upp till oss eller inte ser upp till oss. Det står i första Mosebokens första kapitel att Gud skapade människan till Guds avbild. Och där ser vi verkligen vilket värde vi har. Så den här identiteten som Gud har gett var och en av oss, det är det som gör oss, som gör dig till en unik människa. Så om du tar nästa bilden, innan du blev till i din mammas mage, så fanns du redan i Guds tanke. Och det är det jag liksom försöker illustrera här med den där tänkebubblan. Det är Gud som tänker på dig innan du blir till i din mammas mage. För Gud, han är ju skaparen. Gud är ofantlig kreativ. Och om du kan tänka dig det här, att innan eller inom Guds tanke så föddes en idé om att skapa en ny människa. En helt unik människa. En människa med en helt unik sammansättning av kvaliteter, egenskaper. En människa med en helt unik personlighet. Olik alla andra människor som finns till.
Och den där människan var du. Gud hade tänkt ut dig innan du blev till i din mammas mage. Och Gud hade planerat vilken personlighet som du skulle utrustas med. Vem just du skulle bli. Om du tar nästa bilden. I Guds hjärta så växte kärleken till dig innan du blev till. Jag tror att i Guds hjärta så fanns en oerhört förväntan till den dagen då den här idén, tanken som han hade i sitt hjärta skulle förverkligas och du skulle bli till. Nästa bild. Gud längtade efter att få utveckla en relation med just dig. När han hade tänkt ut vem du skulle bli, så längtade han efter inte bara att ha en idé om vem du skulle bli, men ha en ömsesidig relation med dig. Gud så fram mot allt det underbara som han skulle göra för dig. Allt det underbara som ni skulle göra tillsammans. Gud såg fram emot hur du skulle få mognas och få utveckla det helt unika potential som han hade gett just dig. Nästa bild. Och så var dagen kommit. Och en spermie från din pappa nådde fram till ett ägg från din mamma. Och enligt biologin så är det en helt tillfällighet, heter det tillfällighet på svensk, vilken spermie som vinner kapplöpet. Men inte enligt Gud. Det är inte alls någon tillfällighet. Gud ser till att det är just rätt. Och om ni ser i den här bilden, när spermien tränger in i ägget, som jag också nämnde igår, så lägger Gud till någonting som inte kommer från vare sig mamma eller pappa, men direkt från Gud. Gud puster ande, livsande, in i dig. Och du blir en levande varelse. Och det Gud puster in i dig, det tror jag, som jag läser Bibeln, så förstår jag att det är den mänskliga anden du får direkt från Gud. Och inom den här mänskliga anden så finns alltså en helt unik identitet. Det finns bara en enda människa i den här världen som är exakt som du. Och sen står det i Bibeln att Gud såg på det som han hade gjort. Och det var mycket gott till och med. Så Gud såg på dig som han hade skapat och Gud var nöjd. Och det här är inget som Stein hittar på. Det finns här. Om du vill ha referensen, första Moseboken kapitel 1, vers 31. Gud såg på allt som han hade gjort. Och jag tror ingen av oss törs säga att du inte hör till bland allt det Gud har gjort. Så Gud såg på dig som han hade gjort. Jag läser den versen sån. Och Gud såg på Stein som han hade gjort. Och han såg att det var mycket gott. Så jag säger,
Jag säger det ungefär varenda gång jag undervisar, oavsett vilket tema jag har, därför att jag tycker det är så viktigt att säga det. Att Gud hade en bra dag på jobb när han skapade dig. Jag tror vi behöver höra det om igen och om igen. Vi behöver tänka på det, begrunda det, smälta det. För det är så med oss människor, det tar lång tid för en sån sanning att få den att trilla härifrån och ner hit. Jag kan ta den in här, jag kan bestämma mig här uppe för att ja, det står i Guds ord och jag tror, men det känns inte så. Men om man upprepar och upprepar och upprepar det där för sig själv, så trillar det ett lite knäpp ner varje gång. Och sen så får Gud hjälpa oss så att det verkligen landar här. Men det är ju lättare om vi vet att det faktiskt är det som står här. Och så försåg Gud varenda en av oss med det vi kan kalla en livsbestämmelse. En unik plan för ditt liv här i världen. Så när jag säger livsbestämmelse på engelska så har man två ord. Det är ordet destination. Det betyder den plats som är resans mål. När jag ska med flyget på flygplatsen så står det liksom en sån hel lista på en tavla. Destinations, och så kan det stå Vetlanda, om ni har en flygplats, jag vet inte riktigt hur det ligger till med det. Det kan stå alla möjliga platser. Och det säger något om vart ska du någonstans. Och vår destination, slutmålet för vår resa, det är det eviga livet. Himlen eller den nya jorden eller vad vi väljer att kalla det. Men när jag säger livsbestämmelse, eller alltså destiny, som är det engelska ordet, så är det inte det samma sak som destination. Guds livsbestämmelse, det är inte dit vi ska, men det är Guds plan för oss på resan dit. Guds plan för dig för den tid du lever här i världen innan du kommer fram till det eviga livet. Det är det vi kallar livsbestämmelse. Och Gud hade en, eller har en sån för varenda en utav oss. Han har en plan för oss för den tiden då vi ska leva här i världen. Och det här handlar inte om ett öde. Ett öde, det är något som man inte kan komma undan. Och den här livsbestämmelsen, den kan du komma undan. Om du inte vill. För Gud tvingar ingen. Du har fått en fri vilja. Och Gud respekterar din fria vilja. Så du är fri att leva det liv han ämnade dig för eller att låta bli. Men sanningen är att det bästa liv vi kan få, det är det som finns i den livsbestämmelsen som Gud har för just dig. Den som Gud har lagt ned i din ande. Och det som är så underbart, det är att du är på alla vis är du skapat så du ska passa perfekt till Guds plan för dig. Jag nämnde igår, men det är en del nytt folk, så jag säger det igen. Jag trodde i många år att om Gud fick sin vilja med mig så måste jag ut och knacka dörr. Dela evangeliet. Och jag hade ingen lust att gå och knacka dörr, för jag är inte någon sån människa som riktigt tycker om den sortens saker. Så jag var väldigt motsträvig till att låta Gud få sin vilja. Jag är så tacksam för att Gud visste vad han gjorde när han skapade mig. Han skapade mig så jag skulle passa till det som var hans livsbestämmelse för mig. Och den handlar nog inte om att knacka dörr. För Gud har skapat andra människor som har den där gåvan, den där personligheten, som riktigt tycker om det där. Och jag är så tacksam för alla Gud har gett evangelistgåvan. Nu måste jag också erkänna att för mig verkar det som en del evangelister tycker att alla andra också borde vara evangelister.
Och det är inte så, för Gud har skapat människor olika och vi ska faktiskt få lov att vara olika. Och vi ska få vara den Gud skapade oss att vara. Och jag upplevde att Gud talade till mig och sa: Stein, jag kommer aldrig hela dig från att vara sten. För det är ingen sjukdom. Och jag kände att det var så befriande att känna att jag ska inte bli helad och upprättad för att jag ska bli någon annan. Helande, upprättelse. Det handlar om att bli fri till att vara mig. Eller som det stod i en sång jag lärt i England: I'm free to be me. Och det är väl inte fel. Känna att ja, det är det jag upplevde i mitt eget liv. Dess mer helad och upprättat jag har blivit på insidan, dess mer känner jag igen mig själv. Ja, men det här stämmer ju med den jag är. Jag är till exempel det vi kallar en introvert. Och nu är det, har jag lärt mig, det är inte alla människor som förstår det ordet, så jag ska förklara vad det betyder. Det betyder att man är en sån människa som hämtar energi med att vara själv. När jag är med massa människor så ger jag ut och ger ut. Och så när jag är trött, då behöver jag vara själv för att återhämta mig igen. Det är typiskt för en introvert människa. Betyder inte att jag har behov av att alltid vara själv. För när jag har hämtat mig och fått tillbaka energin, då vill jag vara med människor igen. Men då börjar jag igen att tappa ut energin när jag är med folk. Och jag trodde ju att när Gud får hela mig så kommer jag älska att vara med folk jämt. Men det stämmer inte, för Gud har inte skapat mig så. Och nu har jag känt att ja, men Gud tycker ju om att när jag har en ledig dag så vill jag ut i naturen och vara själv. Och om då någon god vän säger: jag vet du är ledig imorgon, ska vi gå i skogen tillsammans? Så har jag lärt mig att vara frimodig och säga att jag har tänkt att gå i skogen imorgon, men jag har behov av att vara själv. Respektera mig själv så mycket att jag värnar om just det där som jag har behov utav. Inom vår mänskliga ande och själ så finns det vi kan kalla vår självbild. Så nu säger inte jag att självbilden bara finns i anden, för jag tror att den finner vi i både ande och själ, finns självbilden. Och den handlar om hur du ser på dig själv, tänker om dig själv. Och Guds gode plan och tanke, det var att din självbild skulle överensstämma med din gudagivna identitet och livsbestämmelse. Alltså att du skulle se på dig själv på samma vis som Gud såg på dig själv. Nästa bild. Tyvärr så är ofta sanningen att vår självbild inte helt identisk med hur Gud ser på oss. För vår självbild, den kan bli skadad. Livets omständigheter kan föra oss människor långt bort från det som var Guds goda plan och tanke för oss. Vi ska komma ihåg att vår fiende Satan, han är en tjuv. Och en sak som han väldigt mycket tycker om att stjäla, det är vår gudagivna livsbestämmelse. Han vill att vi inte ska få leva det livet där vi verkligen får utfolla allt det goda Gud har lagt ner i oss. Och som vi också var inne på igår, så kan vår självbild börja skadas redan i det ögonblick när vi blev till i vår mammas mage. För den ande som Gud blåser in i människan
är från första ögonblick mycket sensitiv. Och den här mänskliga anden känner in om det är en god stämning eller om det är något otäckt mellan våra föräldrar. Och om vi känner oss välkomnade eller ej. Det är kanske lite konstigt att tänka på att ett pyttelite embryo första dagen att det ska finnas något som kan känna in något sånt. Men jag har sett i förbön för den ena människan efter den andra att när vi ber Gud om att ta oss till första roten av problemet så är det inte så ovanligt att man går helt tillbaks till tiden i moderlivet. Kanske redan början. Ofta handlar det om att man inte var önskad. Och det kan ju finnas många anledningar till att mamman eller pappan eller både mamman och pappan inte har någon önskan om att det skulle bli något barn utav det här samlaget. Men alltså så är det så att vår ande känner in att jag är inte välkomnad. Och jag har hört ett antal människor säga att någonstans på insidan så bär jag så ofta på den där känslan av att jag skulle inte ha varit här. Jag hör inte till. Eller den där känslan av att det är något fel på mig. Jag är inte som alla andra. Och nu är det ju så som jag har sagt att nej, du är inte som alla andra. Men det betyder inte att det är något fel på dig. För det finns inte en enda människa i världen som är som alla andra. Du är alltså inte annorlunda. Du är unik. Det är inte trevligt att vara annorlunda. Men det är faktiskt rätt så trevligt att vara unik. Och jag tror att vi ska slänga det där ordet annorlunda på skräphögen. Säga att det där ska jag inte längre tänka om mig själv. Men att jag är unik. Det finns bara en enda av min sort. Det är sanning. Så om det i det allra djupaste fundament i vår varelse har smygit in en upplevelse av att det är något fel på mig. Eller jag är inte som jag skulle varit. Jag skulle inte varit här. Så är det klart att det är något som sitter mycket djupt i vår självbild. Och människor som har fått det där in från så tidigt i livet. Då förstår man inte att det är möjligt att tillvaron kan vara annorlunda. Det är sån livet är. Nu säger inte jag att alla skador i självbilden stammer från det där ögonblicket. För tack och lov så finns det många, många föräldrar som gärna vill ha ett barn. Och man är välkomnat. Det betyder att man får inte med sig någon skada på det där området från början. För det känner ju också vår mänskliga ande in. Att jag är välkommen. Det känns bra. Och vår ande kan börja växa och utvecklas som den skulle. Men bara för att gå lite tillbaks då till hur det kan gå snett. Så har man också ett ögonblick som ofta är en nyckel. Och det är det ögonblick då vår mamma upptäckte och förstod att hon var gravid. Alltså då hon förstod att du fanns där. Hur reagerade din mamma då? Var det en god nyhet? Var det en förskräckelse? Skador kan ha kommit där. Och sen när pappa fick veta att du fanns, hur reagerade han? Hur reagerade omgivningen i övrigt?
familjen runt om. Kanske fanns det diskussioner om skulle du få bli född eller skulle man ta bort dig. Kanske fanns det press från omgivningen om abort. Och en av de goda nyheterna som jag verkligen vill ge idag, det är att de där sakerna som du har upplevt att det har alltid varit så. För det är en fråga jag ofta när människor kommer och talar och säger jag har en dålig självkänsla eller en dålig självbild, dålig självförtroende. Frågar jag, ja, hur länge har det varit så? Vissa människor säger att om det början när jag gick i lågstadiet till exempel. Frågar jag, ja, var det något som hände när du gick i lågstadiet? Ja, jag blev mobbad. Ja, men då ser vi ju där finns roten där. Men när människor säger att ja, men så långt jag kommer ihåg så har det alltid varit så. Jag kan inte komma ihåg någon tid i mitt liv där jag verkligen kände annorlunda. Men då får man gå längre tillbaks. Fråga Gud, var kommer det här ifrån? I mitt liv, för jag sa ju det att jag upplevde att min självbild var inte särskilt bra. Och när jag frågar Gud, var kommer det här ifrån? Vad som har gjort att jag har fått en sån dålig självbild? Så har Gud gradvis genom lång period uppenbarat mer och mer av var den där kom ifrån. Och sista biten som jag verkligen började uppmärksamma, det var faktiskt att när jag var 2 år gammal så fick min mamma bli inlagt på sjukhus därför att hon var i en trafikolycka och hon var inlagt på sjukhuset några veckor. Och plötsligt började det gå upp för mig att en 2-åring förstår inte orsakssammanhang. Han ser bara att mamma har lämnat mig. Och hon kommer inte tillbaks. Och ena dagen efter den andra går och mamma kommer inte tillbaks. Och jag insåg att det där gjorde något med min självbild. Att min mamma bara kunde lämna mig. Så där fanns en rot i mitt liv. Och sen har jag förstått att för mig så var det en viktig rot till den dåliga självbilden och självkänslan. Det var generationsarv. Min brorsa gjorde rätt så mycket sån här släktsforskning. Och då är man ju alltid nyfiken på hur många celebriteter finns det bakåt i släkten. Finns det några kungar eller farao eller romerska kejsare eller... Och han kom väl, låt säga, på det mesta en 5-6 generationer tillbaks. Och det var absolut utan undantag varenda människan fann. Hörde till i samhällets lägre skikt. Det man kallar arbetarklass. Och lantarbetare, människor utan utbildning, utan status. Och jag såg när jag tänkte på mina föräldrar, de hade ju en dålig självbild, båda två. Så det fanns ett generationsarv, plus att jag lärde ju av dem om hur man ser på sig själv. Så jag fick det in på många olika sätt. Och jag har haft så pass tur att jag har inte varit utsatt för något riktigt svårt mobbing eller förkastelse sån genom livet. Jag hade goda vänner, jag var accepterad i skolan. Mitt problem, det låg i att jag drog mig undan de andra. Därför att jag hade så dålig självbild att jag kunde ju inte riktigt tro att de ville vara med mig. Och när jag blev vuxen så hade jag en känsla av att mina kompisar egentligen inte ville vara med mig. Men sanningen var att de ville gärna vara med mig. Och de föreslog det ena och det andra.
Men jag föreslog aldrig något. Därför att jag trodde att de inte ville vara med mig. Så jag trodde att de förkastade mig, men sanningen var att jag förkastade dem med mitt beteende. Så de hade ju god anledning att tro att jag inte ville vara med dem. Men jag trodde i mitt hjärta att det var de som inte ville vara med mig. Så tokig kan det bli. Sån försöker fienden att ställa till. Och sen så kom jag då till den här LL Bibelskolan i England. Då kan du ta fram nästa bilden. Den versen har vi sett, men nästa bilden efter den. Jag kom till LL's bibelskola i England. Där hade jag anmält mig till att gå en halv års kurs för att lära mer om allt det här med själavård och förbön och sånt. Och det var ett halvår som å ena sidan var mycket, mycket, mycket bra. Jag ska faktiskt säga att det var väl det bästa jag någonsin har gjort. Och samtidigt ska jag erkänna att det var ungefär det värsta halvåret jag någon gång har upplevt. Det var rätt och slett ganska förskräckligt det där halvåret. Och det mest förskräckliga vid hela grejen, det var matsalen. Ni förstår att man skulle ju äta 3 gånger för dagen. För det här var i England. Och där äter man inte 6 gånger för dagen som i Sverige. Men 3 gånger för dagen. Men 3 gånger för dagen så skulle jag i den där matsalen. Och där gick man först på en plats och hämta upp det man skulle äta. Och sen skulle man gå och sätta sig vid något bord. Och det blev svårt för mig varje gång. För var ska man sätta sig? När man har en sån självbild som verkligen säger att jag tror inte någon vill vara med mig. Ja, jag kunde ju sätta mig med Annika. Men då blir hon uttråkad. Jag satt ju med henne igår. Det går inte. Jag kunde sätta mig med Leif. Men han satt jag ju med vid frukosten idag. Det går i alla fall inte. Oavsett vem jag såg så var det ju inte så länge sedan jag satt med dem förra gången. Och den där kampen skulle man liksom genom 3 gånger varje dag. Och det blir man trött på efter ett halvt år. Och kämpa sig igenom den där. Så när jag lämnade den där skolan, Pierpont, med massa underbart jag hade fått i undervisningen. Och Gud hade gjort stora saker med mig. Jag var blivit andedöpt och ja, många saker som hände där. Men jag åkte därifrån och tänkte att tack att jag är färdig och jag ska aldrig tillbaks hit igen. Och sen kom jag hem och hade lärt en hel massa, fått de här bibelorden om att Gud hade en bra dag på jobb när han skapade dig och så vidare. Och så arbetade jag med det här och jag gick till själavård i Norge. Jag fick hjälp med olika saker och det gick en 4 års tid. En dag så mötte jag ledaren för den där skolan i England. Då var jag på en kurs här i Sverige för hon kom till Sverige. Och så säger hon till mig: Stein, har du tänkt på att komma tillbaks och göra 3:e terminen av den här utbildningen? Och nej, det har jag inte, säger jag. Har du frågat Gud, säger hon. Otäck fråga det där, vet du. Så jag måste erkänna, nej, det har jag inte. Jag tycker du ska fråga Gud, säger hon. Och som den fromma man jag var så frågade jag Gud. Och Gud behövde 5 sekunder på att säga till mig att nu är det dags att åka tillbaka. Mm. Och då börjar jag göra det som man på norska kallar gruvegläde sig. Har ni hört det ordet på svenska? De flertalet ser ut som ett frågetecken här. Det betyder att man å ena sidan ser fram med förväntan och andra sidan absolut fruktar för att åka tillbaks. Båda känslorna rör runt samtidigt. Och det som jag verkligen inte såg fram till, det var ju det där. Sen kom jag dit,
och går i matsalen första dagen och andra dagen och tredje dagen, och så börjar jag känna att här har det skett någonting som jag inte har klart att uppmärksamma, därför att jag inte har varit i den där matsalen på 4 år. Men nu när jag är där så ser jag plötsligt att det har skett något med min självbild. För den här gången när jag kommer i matsalen så säger jag, ja, var ska jag sätta mig idag då? Ja, jag kan ju sätta mig med Annika, det vore ju trevligt. Men tänk om Leif skulle tänka, men varför vill han inte sitta med mig då? Så det som hade skett var att djupt i mitt hjärta så hade Gud fått planterat den där tron att jag är en intressant person som människor tycker mycket om att vara med. Och det där helandet, det hade jag inte riktigt sett för jag kom i den där situationen där jag kunde jämföra hur det var för 4 år sedan och hur det är nu. Så jag säger till dig, det finns hopp. Det finns hopp. Gud kan snu runt på en självbild som inte är bra. Men det är inte en ögonblicklig grej. Därför att vår självbild är så djupt rotad i oss att Gud måste få göra det där i en process som måste få ta tid. Och vi måste vara aktivt medverkande i processen. Jag har mött människor som kommer till samtal och själavård och de tror att när de kommer för förbön så kan de bara sätta sig ned och vara passiv. Och så är det förebedjaren och Gud som ska göra arbetet. Det är fel. Funkar inte på det sättet. Upprättelse sker i en aktiv samverkan mellan Gud och dig. Vår förebedjaren får vara som en slags Guds medarbetare. En god vän till mig, han gav en fantastisk beskrivning av vad det är att vara förebedjare. När vi hade bönemöte innan vi skulle i förbönstjänst så använde han samma formulering varje gång. Och jag tyckte bara den var lika bra alltid. Han sa, tack pappa för att jag ska få vara med dig på jobb idag. Och jag tänker att det att vara förebedjare, det är att vara med sin pappa på jobb. Som ett litet barn som får vara med sin pappa på jobb. Och som är nyfiken på, jag undrar på vad pappa ska hitta på idag. Och som en bra pappa så ger pappan barnen någon liten uppgift. Ja, men nu kan du ta den här hålmaskinen och göra lite hål i de här pappren. Och barnet försöker så gott han kan. Och det tänker jag, det är vår grej. Vår pappa är så god att han låter oss få pyssla med lite grejer i processen. Men det är han som ser till att jobben blir gjort. Det är han som ser till att det blir resultat utav det. Så nästa bild. Vad är vägen till upprättelse av självbilden? Jo, jag tänker att det handlar om två huvudelement som behöver få gå hand i hand. Det är inte så att man börjar med den första punkten och så tar den andra, men de här må gå hand i hand genom hela processen. Och det ena handlar om att få Guds helande och upprättelse från sår och skador som vi har fått genom livet. Och det är en process som kan ta tid. Djupa sår tar det tid att hela. Och Gud uppenbarar inte alla såren samtidigt. Men det som är bra att veta är att Gud har 100% koll på vilka sår och skador du har fått med dig. Och Gud vet också 100% vem du är, så han vet vad som är den unika vägen till helande och upprättelse för dig. För det är det som är så fascinerande när man ber för människor. Varje människa är unik. Och varje människas resa mot helande och upprättelse är unik. Man kan inte göra kopior i förbön.
kan inte tänka att ja, men igår bara jag för en som hade det här problemet och du har samma problem, så då gör vi på samma sätt. Nej, nej, nej. Funkar inte. Måste lyssna in, vad säger Gud den här gången? Nu är det så, jag säger att det är processer som kan ta tid. Och vi människor, vi vill att allting ska gå så snabbt. Vi tycker om snabbmat, vi tycker om att alla processer ska vara snabba. Och jag har hört människor som säger att inget är omöjligt för Gud, så han kan hela mig nu. Och min erfarenhet, det är att människor som säger det, de får fortsätta säga det genom hela livet och inget sker. Därför att Gud vill faktiskt göra det på sitt sätt. Om vi absolut ska ha honom till att göra det på vårt sätt, så kommer vi inget vart. Och Gud vet att helande på djupet, det måste gå långsamt om det ska få en varaktig effekt. Nästa bild. Så helande för förkastelsesår. Nu får du bara försöka följa mig så du lägger till nya punkter när vi kommer dit. För jag vet inte helt vart de kommer, men om du lyssnar till vad jag säger och ser vad som står där, så följer du mig. Det första, det är att låta Gud uppenbara. I vilka situationer har du fått förkastelsesår? Och sen förlåt de människorna som har sårat och skadat dig. Vi såg igår med Gertruds undervisning på det här med förlåtelse och vad det rör sig om. Så jag bara upprepar att förlåtelse, det är inte att ursäkta. Förlåtelse, det handlar om att erkänna att det som hände var fel och därför behövs förlåtelse. Så när du förlåter någon så ursäkter du dem inte alls. Men du säger att jag vill inte vara domare. Gud dömer inte jag. Och sen be Gud klippa orättfärdiga själsband och hela inre sår. Själsband, det är alltså det som kan binda oss till människor som gjort oss illa. Och om jag nu får låna en Eva, du brukar vara så bra på allt som handlar om drama. Eva vet inte om det här, men du får ta det som det kommer. Om vi tänker oss att Eva trampar mig på tårna. Au! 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 Oh, den där eländiga Eva. Att hon skulle göra det där. Så går jag vidare i livet och bär på bitterhet mot henne för att hon i någon situation gjorde något som verkligen trampade mig på tårna. Eva vet inget om att jag går och drar på henne. Men jag är bundet till henne. Och det som binder mig till henne, det är min oförlåtelse. Och jag kan säga till Gud, kan du inte låta mig slippa fri från den där eländige Eva. Men Gud sätter mig inte fri från något som jag själv håller fast vid. Men om jag väljer förlåta Eva för vad hon gjorde, hon behöver inte veta om det här. Det här är något jag kan göra inför Gud. Så säger till Gud att Gud, jag väljer förlåta Eva. Så kan jag be om att Gud klipper mig fri från det som binder mig till Eva. Så blir jag löst från det där bandet som binder mig. Jag kan gå vidare i livet utan att gå och dra på Eva och det hon gjorde mot mig. Och när själsbandet är klippt så kan jag be Gud hela mig från de inre sår jag fick när Eva gjorde det där emot mig. Själsbandet, det kan klippas på ett ögonblick och så är jag fri från det. Det inre såret tar det tid att hela. På samma vis som det tar tid att hela ett sår vi får på kroppen. Ska vi se, sen så har vi det att
det här kan ha öppnat för demonisk påverkan. Och om det är så, då behöver vi befrielse. För en demon kan inte bli helad. En demon kan inte bli förlåten. De måste slängas ut. Så det är viktigt som förebedjare när man ber för folk och vet att olika saker här finns det olika medel till att lösa. Men allt grundar sig på korset och det Jesus gjorde på korset. Det finns inget vi gör i förbön som har någon annan grund än Jesu verk på korset. Men i alla fall så finns helande, det finns frihet från bond och bindningar och det finns befrielse hvor man slänger ut. Men jag brukar säga det, synd, det måste vi omvända oss ifrån. Sår behöver vi helande från. Och demoner behöver vi befrielse ifrån. Där har man liksom de tre viktigaste nycklarna Gud har gett oss. Delar av den här processen som ni läser där, den kan man göra själv på tvåmannahand med Gud. Det hoppas jag ni också ser, att det är mycket här som man kan arbeta på själv inför Gud. Men det kan också finnas vissa bitar i den här processen där det är nödvändigt med hjälp från någon medvandrare. Och det att erkänna att jag har behovet av hjälp, det är inget tecken på svaghet. Det är ett tecken på styrka och mognad. Men när man ska ha hjälp så är det viktigt att hitta någon som är förtroende värd. Och det kan kanske av och till vara en liten utmaning. Vem kan man verkligen lita på? Och särskilt om man har varit med om svek. Människor, man har gett sitt förtroende och sen så har de pratat om det där de inte skulle eller svikit på annat sätt. Ja, då blir det mycket svårare. Men jag säger, det finns förtroendevärda människor. Det finns människor som har en uppgift och en position där de har en tystnadsplikt. Men det kan också finnas människor som inte har någon sån position men som allikevel är förtroendevärd. Så man får be om Guds visdom där på vem är det klokt att tala med. Och sen så hade vi då den där andra punkten. Alltså en, det var helande för inre sår och skador, förkastelsesår. Men samtidigt så behöver vi ta in Guds ords sanningar. Om vår självbild ska bli helad så måste vi bygga självbilden på vad som står här. Så du kan ta nästa bild. Och det här, det behöver vara en daglig rutin, det att ta in Guds ord. För Guds ord, det är mat för vår ande på samma vis som maten för vår kropp. Vi kan inte äta en gång i veckan och äta mycket. Och så räcker det. Vi behöver äta jämnt, lagom mycket. Och jag tror på samma sort är det med vår ande. Att ta in Guds ord, det är något vi behöver göra jämnt och ständigt. Och då behövs inte så jättestora portioner varje gång. För om vi tar det in och låter ordet förvandla oss från insidan, så ger det mat till vår inre människa och vår ande. Så om du inte redan har goda rutiner och vanor för att läsa Guds ord, så tänker jag att det är en jättenyckel till upprättelse av självbilden och en solid fundament för livet. Och vet du att det är en lögn att du inte har tid? Nu ska jag säga dig en sanning som du egentligen borde veta, och det är att du har precis lika mycket tid som varenda människa på den här jorden har. Och vet ni vad Gud sa till mig en gång? Han sa, Stein, är du medveten om att jag har skapat tillräckligt med tid? För Gud ger oss aldrig för lite av något.
Vi har all den tid vi behöver för att leva det liv han hade tänkt. Och något av det han har tänkt är att vi ska ta in och äta av hans ord. Så frågan är bara hur vi använder tiden. Det kan vara sådana saker som sociala medier och sånt, tv, alla möjliga saker som skär vår tid. Självdisciplin, det är en av den heliga andes frukter. Och om du är ovan vid att läsa Bibeln så finns det många goda hjälpmedel. Nästa bild. För att få en förvandlad självbild så räcker det inte att bara läsa. Vi måste göra som korna, vi måste idissla ordet. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Så hur gör vi för att Guds ord ska få bli i oss? Jo, vi behöver upprepa det för oss själva. Så den där bibelversen, Gud såg på allt han hade gjort och det var mycket gott. Jag skrev det på ett papper, så satte jag det på spegeln på badrummet. För den spegeln tittar jag i varje gång jag borstar tänderna och när jag har varit på toan och ska tvätta händerna, så ser jag på den spegeln och där står det: Gud hade en bra dag på jobb när han skapade dig. Då håller jag på att idissla. Jag äter samma ord igen och igen och igen. Jag låter Guds ord få bli i mig. Så jag tänker, det handlar inte om hur mycket jag läser. Det handlar om hur jag läser. Jag har plockat fram nu slutligen några bibelavsnitt som har varit till hjälp för mig i processen med att låta Gud förvandla min självbild. Kanske inte så lätt att se med de där pyttesmå bokstäverna, men jag ska läsa det här. Det är från Domarboken, kapitel 6, vers 12-16. Intressant berättelse om en människa som hade en dålig självbild som Gud tog tag i. Gideon handlar om. För honom uppenbarade sig nu Herrens ängel och sade till honom: Herren är med dig, du tappre stridsman. Det är inte någon dålig hälsning att få. Herren är med dig, du tappre stridsman. Gideon svarade honom: Ack, min herre, om Herren är med oss, varför har då allt detta kommit över oss? Och var är alla hans under, om vilka våra fäder har berättat för oss och sagt: Se, Herren har fört oss upp från Egypten. Nu har ju Herren förskjutit oss och gett oss i Midjans våld. Vi ser både hans självbild och hans gudsbild är rätt så dålig. Då vände Herren sig till honom och sade: Gå i denna din kraft. Wow. Behövs inget mer än det du redan har, Gideon. Gå i denna din kraft. Och rädda Israel ur Midjans våld. Se, jag har sänt dig. Han svarade honom: Ack, herre. Varmed kan jag rädda Israel? Min ett är ju den oanseligaste i Manasse och jag själv den ringaste i min faders hus. Herren sade till honom: Jag vill vara med dig så att du ska slå Midjan som var den enda man. Det intressanta är att Gideon gör som Gud säger och det sker som Gud har sagt. Gideons självbild motsvarade inte Guds bild av honom. Vi ska se på några andra bibelord. Första Moseboken, kapitel 1, vers 27. Gud skapade människan till sin avbild, till Guds avbild skapade han henne, till man och kvinna skapade han dem. En mycket bra bibelord för självbilden. Du är skapad till Guds avbild.
Jag går till badrummet igen. Jag tänker att när Gud skulle skapa dig, så gick Gud in på sitt badrum och såg sig i spegeln och tänkte, aha, jag kan skapa en sån. Inte precis lik Gud, men till hans avbild. Och nästa versen. Gud såg på allt som han hade gjort och se, det var mycket gott. Och nästa, Jesaja 43, vers 1. Men nu säger Herren, han som har skapat dig, Jakob. Där det står Jakob, där kan du putta in ditt eget namn. Nu så säger Herren, han som har skapat dig, han som har danat dig, frukta inte, ty jag har befriat dig. Jag har kallat dig vid namn. Du är min. Det är så underbart att Gud kallar oss vid namn. Han vet vad du heter. Han vet precis vem du är. Och sist, Jesaja 43, vers 4. Du är så dyrbar i mina ögon, så högt aktad och så älskad av mig. Så Gud, jag ber dig om att du ska röra vid oss. Du vet om alla sår och skador som vi har fått genom livet. Du vet vad vi har att kämpa med, vilken förkastelsesår vi bär på. Du vet hur vårt liv var när vi blev till i vår mammas mage. Hur vi blev välkomnad eller inte välkomnad. Du vet vad vi har med oss. Du känner oss till botten. Och du har en väg till helande och upprättelse för varenda en utav oss. Och jag ber dig Gud om att vi ska få vandra på den vägen. Jag ber att varenda en av oss som är i Vetlanda friförsamling den 1 mars år 2020 ska få uppleva att innan vårt liv är slut så ska vi få fullföljt den livsbestämmelse som du har för vårt liv. Vi ska få komma till evigheten. Du ska kunna se oss i ögonen och säga, det är bra du gode, trogna tjänare. Du har varit trogen. Gud, hjälp oss att inte gå efter det som är stort i människors ögon. Men att vara nöjda med att få vara det du har ämnat oss att vara och veta att det är stort i dina ögon. Jag tackar dig Gud för att det är stort i dina ögon att vara sten och att jag behöver inte vara något mer. Jag behöver inte åstadkomma något märkvärdigt. Jag kan helt enkelt vara sten och du är jättenöjd och du kommer se på mig med stor fröjd när jag kommer hem till dig. Och sån är det för varenda en av oss, Herre Jesus. Herre Gud, jag ber dig om att vi ska få den upprättelse vi behöver, att vi kan ta in ditt ord, att vi kan tro sanningen att du hade en underbar dag på jobb när du skapade oss. Nu är det en bild som har kommit till mig. Den kom till mig innan jag började be och den vill inte lämna mig, så jag får dela den. Det är en bild jag har delat i många sammanhang många gånger, men det är en bra bild. Jag känner att jag ska dela den nu. Och det är bilden av en puppa. Den är rätt så grå och tråkig. Inte mycket att se på. Men vad gömmer sig inuti? Där finns fjärilen. Och jag tror Gud vill säga till dig att den dagen ska komma. För några av er så tror jag den är mycket nära. När puppan spricker, fjärilen ska komma ut och du ska upptäcka, och människor runt dig ska upptäcka att det är mer vid dig än det du har trott. Gud har lagt ner ett potential till mer än en liten grå puppa.
Den där puppan var bara förberedelsekammaren. Sen ska du få breda ut vingarna och flyga, och du ska få inta ett större land än du trodde var möjligt. Så Gud, jag tackar dig för att du har en underbar plan för varenda en av oss. En underbar livsbestämmelse. Och jag känner där ett ord till som jag tror Gud vill säga till några av er. Och det är inte kört. Du som sitter här och har tänkt att det är kört, jag är för gammal, eller det som har gått snett gör det omöjligt, så vill Gud säga, det är inte kört. För Gud kan upprätta. Gud kan upprätta, oavsett om det är du själv som har ställt till det, eller det är andra människor som har ställt till det, eller det bara har blivit så som det är. Det är inte kört. Kanske tänker du att du är för gammal. Vet du, i Guds rike så är äldre människor mycket värdefulla. Peter Horobin, ledare för LL Ministries, han sa det till oss som studerade där, att de sista åren i människans liv är de mest värdefulla för Gud. Så tänk inte att du är för gammal. Du ska självklart få lov till att leva i ett tempo som stämmer med den ålder och den kraft du har. Men Gud har fortfarande en tanke och en plan för dig så länge du är här i världen. Det tackar jag dig för, Jesus. Amen.